jump on the bike, ride it around. Välkomna tillbaka till en på kanalen och idag är det dags för den sista matchen i Trops YouTube League-gruppspelen. Och om ni missade förra videon när jag mötte Olle Games i gruppen, sjukt rolig video och match, så kan jag trycka upp i det hörnet för att kolla in den. Sen kan jag även kolla in när jag mötte Barre Båsa och sådär. Men den här serien är sponsrad utav Elgato och Carlex, och finns länkar till båda de hemsidorna i beskrivningen. Och sen är den anordnad utav Tropse. Jag har ingen Tropse-tröja på mig just nu, men jag är stolt att vara entertainer för just Tropse, vilket är sjukt nice. Så Tropses YouTube-kanal finns i beskrivningen också, där ni kan få recap hur det ligger till i alla grupperna och lottningen inför slutspelet. Och eftersom det har gått så bra för mig i den här turneringen så har jag redan lyckats säkra min plats i slutspelet. Jag toppar gruppen just nu. Jag har en match kvar att spela, för första matchen vi spelade var på Arvids kanal. Och ja, hans kanal finns också i beskrivningen. Mycket saker i beskrivningen, det är mycket viktiga saker att kolla igenom, och jag tycker ni bör göra det också. Men samma lag som tidigare. Det är grymt kul att se att ni förstår varför jag har just det här laget och kontot. För jag spelar på PS4, det är inte min konsol där jag brukar spela, och jag har inget lag liksom. Så jag fick låna ett konto från Simme, som är proffs, som har det här laget, som är riktigt schysst och låter mig låna det här. Så jag kommer köra med det här laget i den här turneringen. Till nästa turnering så kommer det finnas andra regler, och då kommer jag fixa ett bättre, eller ett annat lag som är lite mer jämnare, om ni förstår vad jag menar. Men det är inte så mycket mer att snacka om. Lämna gärna en like om ni är taggade, och om ni supportar mig i slutspelet på Trops YouTube League, så kan ni gärna skriva i kommentaren om ni hejar på mig att jag ska ta hem hela turneringen. Det var grymt kul om ni står bakom min sida liksom. För jag presterar jävligt bra nu, känner jag. Jag spelar bra FIFA. Men nu bjuder vi in Arvid, kör vi sista matchen i gruppen, och så slaktar vi honom. Då kör vi, jag vet redan hur Arvids lag ser ut, och det är ett BPL-lag som är väldigt OP, med Walker som efter match, i Lukaku, Sanchez, Kanté, riktigt bra mittfält och backlinje, och helt grymt lag faktiskt. Och det kan bli tufft. Arvid har inte heller någonting att spela för, men samtidigt han kan försöka göra turneringens mål, och jag försöker maxa ut mina poäng i gruppen. Så nu kör vi. Sjukt bra frisparksläge redan i tredje minuten. Jag har Messi som är grym på frisparkar, och det kan lätt bli en kasse, känner jag. Och vi testar. Det är bara att testa, han har flyttat målvakten då. Men vi testar. Lionel Messi, kom i. Wow, vad dålig frispark. Shit. Satan, det där är inte alls bra. Nej, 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 nej. Han är närmast 1-0. Shit, försvara. Kom igen. Nej, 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 det här är inte bra. Det är inte alls bra. Åh, shit, snyggt spelat. Riktigt snyggt spelat. Åh, kom igen. Kom igen, försvarar vi. Nej, han passar bara runt. Jag får inte tag i bollen. Jag får inte tag på bollen. Kom igen. Åh, nej. Det är 1-0 till Boys FIFA. Han passar runt riktigt bra. Det här är inte det jag vill ha, alltså. Fan. Nu måste vi skärpa oss, känner jag. Kom igen nu. Nu då, Modric. Testa skottet. Modric! Ja, han limmar det enkelt. Nej. Nej, nej, nej. Det här är båda inte gott. Arvid har steppat upp sitt game. Rejält, alltså. Usch, han passar mycket bättre passningsspel den här gången än förra matchen. Och han har steppat upp det rejält. Nu får jag kanske ett anfall. Jag springer bara med Ronaldo. Jag springer bara. Jag springer bara. Skjut Ronaldo. Suarez. Retur. Men. Va? Avsluten. Jävlar vad dåligt. Var ett inlägg bara. Har vi någon där? Messi på borte. Där har vi 1-0. Äntligen. Är reducerat. Eller vad fan det heter. 1-1. Messi med nicken. Nu är vi med matchen igen. Suarez, Suarez, Suarez! Gör 2-1. Nu ja, två snabba mål. Nu leder vi. Suarez med en vacker högerslägga. Gör det riktigt vackert. Men som sagt, Boys FIFA steppar upp gamet i den här matchen rejält. Så matchen är fortfarande tight. Det kan hända, vad som helst kan hända faktiskt. Om jag inte får in trea nu, som jag kanske kan få. Ah fan. Aj, shit, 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 shit. Oh, i ribban! Åh, oh, den här matchen är definitivt öppen. Åt båda håll alltså. Nej, nu kommer målet igen alltså. Vad händer? Vad händer? Det är 2-2. Arvid, är det du som spelar? Du spelar ju svinbra nu. Okej, okay, det är alltså 2-2 i halvtid. Jag har inte spelat så jättebra. Och jag måste säga att Arvid spelar riktigt bra den här matchen faktiskt. Det ska han verkligen ha. Han spelar väldigt bra FIFA tycker jag. Och jag måste steppa upp det. Jag måste bli bekväm, varm i fingrarna och börja prestera. Kör nu då. Kom igen, Kroos. Ja, ah, vilken räddning av Patland. Wow. Nu då. Modric. Stolpen.
kom igen alltså. Jag har inte med mig mycket nu när jag väl får till något anfall. Suarez, skadad Suarez kan göra mål ändå. Såja, 3-2. Kom igen, jag spelar inte bra nu. Nej, kom igen. Nej, straffdomar. Vad? Vidal till Ronaldo. Nej men, åh. Jo, Vidal får tillbaka den. In då till någon. Modric, ja, okej. Okay. Nu är de mest av finessen bara, kom igen. Ah, i stolpen, sätt då. Såja, 4-2, 84 minuten. Tack. Men jag hade inte blivit förvånad om jag hade förlorat den här matchen. För jag spelar ingen bra FIFA, det gör jag inte. Messi, passa in och... Kom igen, vad tur jag har. Jävlar vad tur jag har. Men nu rinner det över, alltså 5-2. Såja, men ja, det där var tur. Nej men snälla, nej. Åh, det där var nära. Nainggolan, långskott kanske. Nainggolan! Sista avslutet i matchen var det där med Nainggolan. Och vi vinner matchen med 5-2. Och vi går obesegrade under hela gruppspelet med en minst från... mot Boys FIFA nu med 5-2. Vilket sjukt jävla nice att jag toppar gruppen ganska rejält. Grymt kul. Det var ganska tajt i första halvlek och början på andra halvlek att jag var nära på att förlora den här matchen. För jag spelar ingen bra FIFA idag, känner jag. Det var ingen bra FIFA då för mig. Men jag lyckades ändå vinna matchen. Och Arvid, Boys FIFA, du spelade grymt bra första halvlek, måste jag säga. Grymt bra FIFA spelade du. Och jag kanske underskattade lite som jag inte har någonting att spela för. Arvid har liksom noll poäng i gruppen, så jag hade ingenting att spela för direkt, kanske. Men, jag vinner matchen med 5-2. Jag är vidare i slutspel. Kvartsfinal tror jag att det är, eller semi, jag vet inte. Kvart tror jag att det är. Men in och full Tropsis YouTube-kanal för att kolla efter lottningen och se vem jag kommer få möta på PS4-sidan. Sjukt taggad för det faktiskt. Och jag ser fram emot att kanske kunna ta hem den här turneringen. Vilket jag själv inte tror, men kanske. Så hoppas ni följer mig och är bakom min rygg under den här turneringen. Det här var grymt kul om ni var Team Jonkan och sådär. Det här var grymt nice. Men yes, ni får så jättebra. Så hörs vi sen. Ja, eller hur? Ja! Ni har det bra, så hörs vi sen.